ser vi Kaspar som håller på att jobba med ett 4-årigt sto som vi håller på att rida in. Som ni ser så har hon fått på sig sadel och träns, så att den här hästen är förberedd för att sittas på och har också suttits på ett antal gånger. Det som Kaspar gör nu är att se till att hon kommer ihåg det hon har lärt sig i longering och markarbetet. Att hon svarar för hans hjälper helt enkelt. Och ta bort om det finns några spänningar mot sadeln eller så innan ryttaren kommer upp. Då har det blivit dags att kliva upp på hästen. Och då är det ganska viktigt att Kaspar står framför och håller stadigt grepp om longerlinan så att inte hästen kan springa iväg någonstans om den skulle bli skrämd när ryttaren kliver på. Och så bara att man lugnt och försiktigt hoppar upp och sätter sig ner i sadeln utan att dunsa till allt för mycket. Även om man inte är någon ballettdansös. Så, då helt enkelt är mitt jobb att vara så mycket som passagerare som möjligt i början. Kaspar fortsätter att longera precis som innan. Sen eftersom så kommer vi att försöka att överföra Kaspars signaler från mitten av longervolten upp till ryttaren. Och då gäller det att man hjälps åt, kommunicerar så att båda är med på vad man ska göra. Då kommer jag att börja vara lite mer aktiv och med tyglarna. Så om vi ska göra halt nu här uppe, Kaspar. Då i början är det bara att jag tar ett litet ledande tyg i tag och är med egentligen. Men fortfarande är det Kaspar mest som styr. Sen gör man det här och upprepar så kommer hästen att förstå mer och mer att nu är han där uppe med och hjälper till. Och sen till slut så kan man göra det helt utan Kaspars hjälp. Då ska vi visa lite hur man börjar att flytta hästen för skänken och får dem att förstå skänklarna lite grann, första stegen. Då har Kaspar lärt hästen först från backen att gå undan för hans signal. Det var åt andra håll också. Nu är jag först helt passiv. Kaspar bara ser att hon kommer ihåg signalerna som hon har lärt sig. Sen tar vi en gång till, kan vi ta från det här hållet. Då börjar jag med att lägga till min skänkel lite grann och så kommer Kaspar precis efter. Så att om hon svarar för skänken direkt, då får hon en chans att gå undan. Och svarar hon inte på min skänkel, då kommer Kaspar och hjälper till med den signalen som hon redan kan.